Larsson som åkte fort på tidskörningen som står på tredje plats. Och Rickard Olsson då på fjärde. Marcus Svärd åker in i alternativet tillsammans med bägge för K-bilarna. Pontus Jakobsson och Rickard Olsson. Oj, Isaksson han alltså spelar bort sig. Han har inte på världens läge här. Och då kommer då Svärd istället upp i ledningen. Marcus Svärd upp i ledningen. Han har gjort bort sitt alternativspår. Det här ser bra ut för Marcus. Visst gör det så. Och Anton Isaksson ligger tvåa. Han har inte gjort sitt alternativ utan det är de övriga tre som alltså har gjort det. Och han ligger på en andra plats. Det här ser bra ut för Marcus Svärd. Marcus Svärd i ledningen. Pontus Jakobsson är trea. Och vi har Rickard Olsson då på en fjärde plats. Då ska vi se om Anton Isaksson får sätta vad han dyker in i alternativspåret. Det gör han inte. Utan han satsar på sista varvet och Marcus Svärd har som sagt har ett bra läge här in i den målhålen i ledning. Vi vet att han bör inte vara rädd för Anton Isaksson. Men nu kommer istället då Pontus Jakobsson upp på den andra platsen med sin lilla förkåv. Vi kör han ner, laddar ordentligt där borta. Pontus Jakobsson åker fort med sin lilla förkåv här uppe på den andra platsen. Och Anton Isaksson är det på den tredje. Och Rickard Olsson kvar på det fjärde. Ut på sista varvet, Marcus Svärd. En klar ledning. Har vi Pontus Jakobsson. Det funkar! En punktering. Framför mig här på vänster framhjul och är borta från detta hit. Han kommer kanske i mål men han får inte alls en tid. Han fick punktering och han hade ju möjlighet här att matcha Marcus Svärd om en seger i detta hit. Anton Isaksson in med. Och vi har på en andra plats Rickard Olsson just nu och Isaksson trea och Pontus Jakobsson på fjärde plats. Det är bra ut för Marcus Svärd. Vi ska se om han kan matcha 2:49 som Marcus Höglund vann sin tid på. Och han är ute och tuggar lite grann i Almekankurvan där nere i sanden på utsidan som vi ser Marcus Svärd. Man vinner, visst gör han det Marcus Svärd. MK Rio vinner. Rickard Olsson, Karlskrona AK, Anton Isaksson som vann en maskin 3 och Pontus Jakobsson, SMK Nyköping som fick